Hej och välkommen tillbaka. Vi är redan i 2.7, omskrivning av formler. Ja, formler är väldigt besvärliga ibland. Många elever sätter in värde till exempel på de formlerna innan de förenklar den. Det är okej, det funkar det om det är ju enkla formler. Men om det är inte enkla formler så det blir det ju besvärligt om man säger så. Till exempel nu då, jag ska ge ett exempel. Till exempel, vi har formel för att det blir Fahrenheit, då har vi 9 femtedelar grader Celsius, och därmed 32. Det är ju formel för Fahrenheit. Men det kan vara bökigt om jag vill omvandla istället Celsius till Fahrenheit. Så för att göra det, så jag måste ha Celsius här. Celsius är lika med. Och det att göra den här är att exakt samma att göra med ekvation. Så vi kan göra så här. Jag vill inte ha 32 där, så jag måste subtrahera båda led med 32. Så har jag den här 0 nu. Jag kan byta platsen på dem, så har jag 9 femtedelar C är lika med F genom M subtraherar med 32. Jag vill inte ha 5, så jag multiplicerar båda led med 5. Alltså, de hör ihop, så multiplicerar jag med 5, så har jag bara 9C nu, är lika med F subtraherar med 32, multiplicerar med 5. Och sen dividerar jag med 9, så har jag C är lika med 5 niondelar, multiplicera med F subtraherar med 32. Nu det är inte så besvär, det ser inte besvärligt ut numera. Som jag vet redan hur många Fahrenheit är det, subtraherar med 32 och sen multiplicera med 5 niondelar. Enkelt. Okej, vi ska titta om det går här. Cirkel då. Så till exempel cirkel, vi vet att arean på en cirkel är radien upphöjt till 2 multiplicera med pi. Men jag sa att nej, jag vill veta vad är pi? Vad är radien? Jag vet redan area. Så jag vill inte ha area. Jag vill inte räkna area. Jag vill räkna radien istället. Så vad ska man göra då? Så jag ska dividera båda led med pi. Så har jag skriver här, arean genom pi är lika med R upphöjt till 2. Jag byter platsen på dem, så har jag R upphöjt till 2 är lika med arean genom pi. Så vad gjorde det vi innan med den här? Vi gjorde så här. Upphöjt till 1/2. Så den här är bara radien är lika med A genom pi. Och sen tar vi, har vi 1/2, det är samma sak som roten ur. Och då kan man göra på det sättet. Parallelltrapets ser ut så här. Så, det här är ju A, det här är ju B och sen höjden här. Men jag vet redan vad det är höjden, jag vet den här, jag vet den här, men jag vet inte vad det är A. Så det är den som jag ska leta efter, A. Så jag ska göra att det blir bara A kvar. Så om vi skulle byta platsen nu igen så att det blir lättare för hjärnan. Multiplicera med H genom 2 är lika med area. Jag har bara skrivit pt där för min referens att det är parallelltrapets jag pratar om. Okej, så multiplicerar jag båda led med 2. Det vet vi att det är så. Därför blir jag av med 2 där. Så har vi A och därmed B. Multiplicera med H är lika med 2 stort A, alltså arean vi pratar om.
Det här är en multiplikation här, så vi kan dividera med h. Så har jag a addera med b är lika med 2 i stort a genom h. Om vi sätter båda led med b, så nu har jag löst a är lika med 2a genom h, subtraherar med b. Nu ska vi titta på några. Lös ut t, säger den. De har bestämt att vi ska ta bort, det ska vara t ensam, så har vi t. A, t upphöjt till 2 genom 2 är lika med s. 2 vill jag inte ha, så jag måste multiplicera med 2. Så har jag a, t upphöjt till 2 är lika med 2s. A vill jag inte ha, så jag dividerar med det med a. Så har jag t upphöjt till 2 är lika med 2s genom a. För att bli av med den där så tar jag roten ur till båda. Så har jag t är roten ur 2s genom a. Okej? Så för mig det är mycket, mycket lättare att lösa på det här sättet. Särskilt när det är krångligt. Okej, nästa. Lös ut m, sådär. Så vi måste ha m. Det är multiplikation där emellan också. F multiplicerar t är lika med m multiplicerar v 2. Det här är från fysik, tror jag. Du kommer att läsa fysik. Jag antar det. Därför du tar det här spåret. Så det betyder att du kommer att läsa fysik också. Men kom ihåg att vi har gemensam faktor. Så vi kan faktorisera det först så att det blir lite enklare. V2 minus V1. Alltså gemensam faktor tar vi ut. Bryter vi ut. Om vi byter platsen på dem så har vi M genom V2 minus V1 är lika med F multiplicerat med T. Det här är multiplikation emellan så vi kan bara dividera båda led med V2 minus V1. Så. Dividera med V2 minus V1. Så den här blir N1 menar det. Lika med FT genom V1, V2 minus V1. Okej? Så om jag vill lösa massan. Så jag vet allting den här. Bara stoppa in den i formeln. Det är väldigt, väldigt enkelt att göra det. När man har löst den. Löset A, så vi har A där, vi har A där. Så vi måste se till att de blir tillsammans. A där har vi båda led med A, plus BA, eller AB om ni vill. Så här är 4A, A där med AB, är lika med 25. Gemensam faktor, så har vi 4, A där med B, är lika med 25. Dividera på båda led med 4 plus B. 4 plus B. Så den här blir 1, så har vi A är lika med 25 genom 4 där med B. Det var inte så svårt va? Och nästa, lös ut M igen. Så har vi, som du ser här, vi har gemensam faktor, vi har M här, vi har M här. Vi ser till att de är tillsammans, så har vi subtraherar med MG, subtraherar med MG. Det är massa tror jag, det här vi pratar om. Så MV upphöjt till 2 genom R så tar jag med MG är lika med negativ N. Så gemensam faktor är M. Så har vi den som är kvar är V upphöjt till 2 genom R så tar jag med G är lika med negativ N. Så vi kan bara dividera båda led med V upphöjt till 2 genom R så tar jag med G. V upphöjt till 2 genom R subtraherar med G. Sätter jag den i parentes så att den här blir 1. Så M för att räkna M så har vi negativ N genom. Om du vill komplicera saker och ting så det blir bra. Inte komplicera, förenkla ännu mer. Jag gör så här. Jag skriver först den här V G. Men om du tittar här, jag kan förlänga den här med R. Så jag har, det här är okej redan, egentligen. Men om jag vill förenkla ännu mer så har jag minus N genom V upphöjt till 2 genom GR genom R. Alltså de har samma nämnare.
Och då ser jag att jag har negativ 1. Multiplicera med, jag byter platsen på dem, R genom V upphöjt till 2 genom G. Jag subtraherar med GR. Så den en riktiga förenklad nu är negativ R N genom V upphöjt till 2 subtraherar med GR. Det är mer förenklad då. Ja, samma sak här. Det kan vara komplicerat. Det beror på vilken formel de vill ge till dig att lösa ut. Om du är redo så går du till sidan 95 till 98. Så har vi 2701 till 2715 du ska göra. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.